digital ångest. Jag tror att ganska många känner igen sig i det. Eller hur? Ja. Du bland annat? Ja, lite ibland faktiskt. Ola, välkommen hit. Tack så mycket. Du får förklara vad begreppet digital ångest är för någonting. Man kan säga att digital ångest är samlingsnamnet på all den frustration som snabbare och snabbare teknologiutveckling skapar. Det kan vara att du inte riktigt vet vad dina barn gör på nätet, eller att hur ska jag få mina nya prylar att funka, eller kommer jag ha ett jobb i framtiden när min bransch förändras totalt? Mm. Vad gör den med oss? Jag tror att den gör oss kanske lite oroliga inför framtiden. Att vi känner att vi inte riktigt hänger med och att vi måste lära oss. Och att det finns en känsla av att alla andra är där, men man själv springer i kapp dem. Och har vi liksom, finns det fog för att känna digital ångest? Egentligen inte, tycker jag. Jag tycker att internet och den tekniska utvecklingen som vi upplever nu, det är en helt fantastisk tid att leva i. Det skapar så mycket möjligheter, river så mycket barriärer och kopplar ihop hela världen till en global by på ett häftigt sätt. Men då måste du omvända mig, eller försöka åtminstone. Jag försöker stå utanför det här med Facebook och sociala medier, och jag ser att du har lite väldigt roliga attiraljer med det, bland annat en klocka som gör vad? Ja, det här är ju då inte bara en klocka. Den mäter exempelvis min puls. Den säger att jag är lugn som en filbunke just nu. Mm. Men jag kan också ta mina samtal på den här, eller jag kan göra allting som du gör på din telefon. Och jag kan prata med den. Vad gör den för dig? Det här är bara ett exempel på vad som kallas för wearables, och som senare kommer växa in mer och mer i kroppen. Internet of the body är det nya trendordet. Vi kommer alltså att ha teknologi i kroppen som hjälper oss att lära känna vår kropp. Kanske om vi är stressade, eller om vi ska checka mer vitaminer, eller om träningen funkar ordentligt. Men jag nu får en puls på liksom 200 när jag hör allt detta. Mm. Jag funderar också på det. Varför måste du ha en klocka som talar om för dig att du är stressad? Det känner du väl i hela kroppen, om du bara tar dig tid att känna efter? Absolut. Men jag tror att det där är ett vanligt misstag. Att man tror att det är antingen eller. Se det lite grann som el istället, Peter. Du säger att jag är inte på Facebook. Men om 1 miljard personer är på Facebook, dina barn kommer vara där mycket och alla era tittare är där. Hör inte till allmänbildningen och var lite intresserad av det? Eller det är nästan som att säga, jag gillar inte el, jag gillar att träffa människor på riktigt. Mm. Gör upp eld och sitta och mysa. Det kan man göra också, det är inte antingen eller. Jag hör vad du säger, men digital ångest är ändå ett, tycker jag, negativt laddat ord som vi använder när vi samtalar om det här. Mm. Hur ska man vända på det och få bort det till digital känsla eller välmående då? Jag tror att eftersom det inte kommer att försvinna, teknik kommer aldrig gå så sakta som det gör idag, det kommer att gå snabbare och snabbare och snabbare, så tror jag att nyfikenhet är bästa botemedlet. Och är man förälder, då handlar det om att försöka förstå varför Counter-Strike är mer spännande än bandy för ens ungdomar. Mm. Om man är ett företag, då kanske man ska förstå, vad är det för spännande möjligheter för mig att göra en Spotify i min bransch, eller göra en Skype i min bransch, som har förändrat branschen totalt. Som individ så kanske man ska använda en del av de här sakerna för att se, kan jag lära mig någonting om mig själv? Finns det någon form av utbildning idag om hur man ska göra för att hitta rätt nivå för en själv? Det problematiska är att snabbare än det går att trycka en bok så hinner saker och ting förändras. Så jag tror att man måste vara med i sammanhang där människor är nyfikna. Vi håller exempelvis på att bygga ett innovationshus i Stockholm för alla som är intresserade av det här. Men jag tror att just nyfikenheten är nyckelordet, och att det inte är antingen så tycker man om människor eller så tycker man om teknologi. Teknologi är en del av mänskligheten. Om en bäver bygger en damm, då säger man att det är en naturlig damm. Om vi bygger internet, då säger man att det där är teknologi, det är inte naturligt. Det är naturligt, människan kommer på saker. Mm. Finns det någonting som du ändå tycker att, alltså någonting som du tycker är negativt, eller som man kanske ska vara försiktig med när det gäller den utvecklingen? Ja, det där att man aldrig är riktigt, riktigt närvarande. Man hela tiden håller på att smsa någon och man kollar på någonting samtidigt i bakgrunden. Jag gillar verkligen, precis som du Peter, att stänga av och vara så här nära någon och bara uppleva det den stunden. Men samtidigt får jag ångest av att vara ute i skogen, inte uppkopplad, utan att jag vet vad som händer. Jag gillar att vara i det där flödet. Jag gillar att vara en del av mänskligheten på det sättet som vi är när vi är uppkopplade. Och nu ska 3 miljarder personer till komma upp på internet. Då kommer det bli ännu häftigare.